Just nu pågår en av Sveriges största musikfestivaler, Sweden Rock i Blekinge. Trots att de riktigt stora magneterna saknas i år har besökarna ändå dykt upp. I Blekinge, ett samhälle med cirka 650 invånare och vallfärdsort för över 30 000 hårdrocksälskare. Och som vanligt är festivalen slutsåld. Helt underbar festival, I love it! Slayer, Megadeth, Twisted Sister och Queen. Ja, de finns på programmet i år, men de riktigt stora dragplåstren saknas. Men det tycks inte publiken bry sig om. I alla fall, man får alltid chansen att se Iron Maiden och Metallica på Ullevi och sånt där, så det gör ingenting att man inte ser dem här. Det är ju viktigt för alla småband också att visa sig. De har chansen här att visa. Ja, man upptäcker så många nya band, så det är jätteroligt. Så man ska inte bara liksom de här stora, vi går och lyssnar på alla. Yeah!